one woman with one desire. This is her journey. Ja, det vill ju jag.
Du menar, hur ska jag försöka ta mig loss från det här skalet? vad jag vill ha? Ja, vi jobbar med mål här. Vi sätter upp ett mål, vad vi vill ha, och så gör vi. Det finns inget försöka här. Fast jag tänkte jag skulle försöka ändå bli lite smalare innan sommaren. Ja. Jo, men vad vill du då? Ja, men okej. Men jag tänker 60 kilo. Jag väger det bra. 70 ungefär. Jag tänker 60 till sommaren. Det är rimligt. Jag tänker innan midsommar, då ska jag på ett salsa-kongress-event. Jag älskar salsa. Vill man vara lite fresh? Ja. Du säger 60 kilo. 1 juni då, eller? Har du 1 juni? Vi kan säga 10, eller? Eller så har jag några dagar till. Känns det bra, eller? Ja. Då jobbar vi. 60 kilo. 10 juni, kapisch. Okej, Gista. Jag har ju 3 bröder. Och en, eller ja, 2 pappor. Alltså det är rätt många killar jag har. Så att jag går lite igång på när någon är lite sådär. Lite hård. Så att jag har till och med lagt in i min telefon. Det vet inte du, Mona. Jag har till och med lagt in såhär, Mona Gista. Fantastiskt.
lycklig. Och jag skulle så gärna vilja att Mona kommer upp på scenen. Jag vill ge dig en sån jättekram. Yeah.